Vi har nu kommit till Paros och det här är vår nya lägenhet. Det är en väldigt enkel men perfekt för oss och vi har faktiskt ett litet kitchenette den här gången. Vi har två sängar, vi är inte nöjda med den här cracken i mitten. Vi får klämma ihop oss. Ja. Vi har gjort lite frukost, lite grekisk yoghurt, banan, nektarin. Back of the scooters. Vi hade tänkt att vi skulle ta bussen för att spara lite pengar, men sen så tänkte vi kom precis hit, vi ville upptäcka lite. Life is a winding road. No time. Vad hittade du? Glass? Gott och sött. Vilken fan glassen? Jättegärna. Won't stop for traffic light. Yesu. Hello. Yesu Lugo. Kolla en katt. Åh, den var fin. Sleepy cat. Vi kom hit igår. Först fanns det inte plats på båten. Och sen fanns det plats på båten. Så vi kom med till slut. Och så hade vi inget rum här heller. Så vi gick till ett litet turistoffice. Och så ringde han bara någon som kom. Som hade ett rum. Så vi flyttade in där. Och det var det rummet ni såg innan. Sen var vi ute på en jättemysig fiskrestaurang. Precis vid havet. Så jag kan faktiskt lägga in en liten bild här. Vi hade så mysigt. Men vi kanske ska åka hit någon kväll också och äta här. Hur lång tid var det på moppen hit skulle du säga? Kanske 20-25 minuter. För det var ju som Apollon. Jag ska sluta säga det. Jag tycker settingen är fin. Jag älskar alla de här vita husen och allt det klassiska. Det är väldigt god mat. Jag och Lisa har haft en riktigt bra matupplevelse hittills. Sometimes we're crashing. Fluffiga tassarna. Ja. Oh. Vi åkte från den här fina staden till superfin strand och vi är så sjukt varma. Det är jättevarmt och nu när man får skjorta så är det för att jag har bränt mig på axlarna, inte för att det är några kalla brisar. Joel är i alla fall där uppe. Han köper lite takeaway i Gyros. Det är sista spot som jag har valt. Jag tänkte jag ska ta lite dopp innan Joel kommer för jag alltså kokar. Keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Vi har Joel, vi har Gyros, vi har Fanta Lemon. Har vi det bra? Ja, oh, det var riktigt kärvigt där ett tag, men nu har vi det bra. Tack. Your first Gyros. Okej. Okay. First impression. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Okej. Åh, vad är det? Se på det. Se på det. Sjukt fin vatten. Ja, Joel ska göra lite dyktigt nu. Jag ska filma Joel. Vi älskar när beach person kommer och säger donuts. Donut. Tant eller ett barn för att jag försöker skydda mig mot solen. Vi tänkte hitta någon mysig restaurang och gå och äta på. Först hade vi tänkt att vi skulle åka tillbaka där vi var idag i Nausa. Men vi ska på en liten snorklingsutflykt imorgon. Så det kändes mysigt att bara hålla sig lite i området och gå och lägga sig i tid. Det här är verkligen motsatsen till min Greklandsbåtlift på gymnasiet. Lägga sig i tid för vi ska upp hit. Vi jobbar på en liten party trip i Grekland efter gymnasiet. En snygg bild. Ja. På en italiensk restaurang som ligger vid hamnen eller havet i Tarikia.
sötis. Åh, oh, vad söt. Oj, oj. Det här är försiktigt. Vi är på båten. Joel har blivit pirat med sin lilla sidenskap. Oh my god, kolla vattnet. Okej, det här är The Blue Lagoon. Min första hände precis på mitt båtbingo var att ett barn kommer gnälla eller gråta. Hände nyss. Bingo igen! Det var någon som dansade. Bingo! Bingo! Båtbingo! Korallskorna är på. Vi ska hoppa lite från klipporna där, så vi har tagit på oss de här korallskorna. Hämta sitt cyklop, sen tänkte vi göra lite cave diving. Så vi ska in i de här grottorna. Vi har lite lunch på båten. Vi har lite bröd och party. Ja. Lite pasta, sallad, tzatziki, bröd, kyckling, och lite fisk. Vi har gjort världens snacks platter med lite konstigt plockus för det fanns inte så mycket här i Grekland. Vi har lite ost, lite chips, nektarin, schack, oliver och maltesos av någon anledning. Sen vi kom hem från båten så har vi bara legat här och vilat. Och nu så ska vi ha lite myskväll, det är ljust ute. Tyvärr, jag vill ju gärna ha det mörkt när man ska ha myskväll. Jag är så trött efter utflykten så vi tänkte bara mysa lite hemma idag. Vi ska kolla Avengers, sen Iron Man om vi orkar båda. Och äta lite snacks. Efter paus åkte vi vidare till Naxos. Så det kommer faktiskt komma en tredje Greklandsvlogg. Så hoppas ni tyckte om den här, så ses vi i nästa video. Hejdå!